بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Vi fortsätter med vår serie om profeten sallallahu alaihi wasallam och hans biografi och de händelserna som han genomgick i sitt liv. Och sist vi pratade om att profeten sallallahu alaihi wasallam efter han blev öppen med sitt kall och kallade öppet till islam och kritiserade Quraysh för deras tro och sa till dem öppet och tydligt att deras gudar inte gynnar eller skadar och de inte heller värda dyrkan utan det är Allah subhanahu wa ta'ala som är värd dyrkan. Efter att han gjorde det så skapade det en viss fientlighet hos Quraysh. De blev fientliga mot profeten sallallahu alaihi wasallam. Och efter att ha kallat honom i princip i 40 år As-Sadiq al-Amin, den sanningsenliga, den trovärdiga, de ändrade det till en massa öknamn som As-Sahir, magiker, Al-Kahin, spåman, Al-Kadhab, lögnaren och andra namn. Och de gjorde livet väldigt hårt för profeten sallallahu alaihi wasallam på olika sätt, och det var det vi gick igenom förra gången. Och de gjorde även livet svårt för hans följeslagare. Och här faktiskt, det var ännu tuffare än vad som hände profeten sallallahu alaihi wasallam i vissa aspekter. För när det kommer till profeten sallallahu alaihi wasallam, de kunde inte skada honom fysiskt. De kunde inte tortera honom, de kunde inte förtrycka honom allt för mycket. För han skyddades av sin farbror och farbrors klan, det vill säga Bani Hashim och Bani Abd Manaf, som tillsammans allierade sig för att försvara profeten sallallahu alaihi wasallam. Andra av hans följeslagare hade inte det skyddet. De hade inte det skyddet från sina klaner, tvärtom. Varje klan började istället tortera de medlemmar av klanen som blev muslimer. Och de kritiserade dem och de drev med dem och de förtalade dem och de gjorde en massa saker mot dem. Bland det är att de brukade kritisera profeten sallallahu alaihi wasallam och undra varför är det så att de svaga i samhället följer dig? Varför är det så att de svaga i samhället följer dig? Och som Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarade när de sa så här, de sa att förvisa de här från dig så kanske vi sitter med dig. Vi kommer inte sitta, kolla subhanallah högmodet. Vi kommer inte sitta med dig när du har de fattiga, du har slavarna, du har de för detta slavarna, du har de med lägre klan. Alla sitter hos dig. Förvisa dem, skicka bort dem. Låt inte dem våga sig på oss. Och när du gör det så kanske vi följer dig. Så det handlar inte egentligen om profeten sallallahu alaihi wasallam kommer med sanningen eller inte. Utan det handlar om status, makt. Vem är det som sitter med vem? Vem är det som får vilken status som profeten sallallahu alaihi wasallam? Och därför Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarade i versen وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِي. För visa inte dem som åkallar Allah subhanahu wa ta'ala både morgon och kväll, både gryning och skymning. För visa inte dem här. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ. Och ta inte ditt hjärta, ditt öga bort långt från dem. Utan tvärtom, ha dem nära dig och ta hand om dem. Och det var så här profeten sallallahu alaihi wasallam var. Det här var en grej. En annan grej de började göra är, som jag sa innan, de började tortera varje klan började tortera medlemmar ur sin klan som har blivit muslimer. Och vi har många exempel. Bland annat ett känt exempel är Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Han var bland de som var torterade. Hans farbror Al-Hakam ibn Al-As torterade honom och försökte tvinga honom att lämna sin religion. Han försökte tortera honom och försökte tvinga honom att lämna sin religion. Och till slut när han såg hur stadfast, hur stabil Uthman ibn Affan radiyallahu anhu var när det kom till sin religion, så slutade han. En annan person som torterades är också Khabbab ibn al-Arat, som hade också, han kom från en lägre klan. Och därför kunde han torteras lite hejvilt. Även Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu, som är ett känt exempel. När de la den här stenen, den här stora stenbumlingen på hans bröstkorg. Och det enda han sa var ahadun ahad, ahadun ahad. Att Allah är en, Allah är en. Och vi har tidigare pratat om Mus'ab ibn Umair också. Som var en av de vackraste ungdomarna bland Quraysh.
Och profeten sallallahu alaihi wasallam brukade själv säga att jag har inte sett någon med finare hår och finare klädsel än Mus'ab ibn Umair. Sa'd ibn Abi Waqqas torterades också. Även en före detta slavinna som kallades Zinnira radiyallahu anha. Subhanallah, vi har kanske aldrig hört talas om Zinnira. Jag själv, när jag började sysselsätta mig med Sira, jag trodde jag kunde Sira, men det var första gången där och då jag läste hennes namn. Och tänker vad hon ändå uppoffrat för islam. Det nämns i hennes berättelse att hon torterades så mycket att hon förlorade sin syn. Hon förlorade synen. Och de började säga, kolla! Så det här är ett mirakel från Allah. De började säga, kolla! På grund av att hon inte tror på Allat och Al-Uzza, de tog bort hennes syn. Allat och Al-Uzza är gudar som Quraysh dyrkade. På grund av att hon inte dyrkade dem, Allah tog bort hennes syn. Sen de sa, la wallah, det är inte på grund av Allat och Al-Uzza. Omöjligt. Hon själv sa så. Så Allah subhanahu wa ta'ala återgav henne synen. Han gav henne tillbaka sin syn för att bevisa att Allat och Al-Uzza inte har någon makt alls. Utan det är Allah som ger synen och Allah som tar bort synen. Och vi har jättemånga exempel från det att sahaba blev torterade. Smärtsamma exempel. Vi har exempelvis Ala Yasir. Ammar ibn Yasir och hans två föräldrar Yasir och Sumayya. Som alla torterades. Alla de torterades. Och en av dem som var mest drivande när det kom till att tortera folk. Och speciellt den här familjen var Abu Jahl. Abu Jahl var en av de mest drivande att tortera den här familjen. Subhanallah. Och det nämns att Yasir dog på grund av tortyren. Han dog på grund av sina skador. Och att de torterade Sumayya så hårt att hon också dog. Och att de torterade henne i alla fall väldigt hårt. Ni kan själva läsa om detaljerna och vad som hände. Och Ammar ibn Yasir, sonen, kämpade emot så länge till slut att han inte orkade. Och det de säger är, wa alaikum salam wa rahmatullah. Och det de säger hela tiden är, förkasta dina gudar. Eller förlåt, förkasta din gud. Ta tillbaka Allat och Al-Uzza. Säg att din gud inte är värd dyrkan. Säg att du dyrkar våra gudar och så vidare. Så till slut, Ammar orkade inte längre. Han orkade inte längre. Så han sa det de ville höra. Och då, han gick och gömde sig efter det här. Han gick inte ens till profeten sallallahu alaihi wasallam. Efter en tid hade gått, då gick han. Och han sa till profeten sallallahu alaihi wasallam, de tvingade inte mig att säga någonting förutom att jag sa det. Yani allt de ville att jag skulle säga, jag sa det till slut. Och då profeten sallallahu alaihi wasallam, han sa till honom, kayfa tajidu qalbak? Okej, det här har hänt, men hur finner du ditt hjärta? Och han sa, jag finner den till ro fylld med iman. Mutma'innan bil iman. Och då Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarade den här versen, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innan bil iman, walakin man sharaha bil kufri sadra. Att Allah subhanahu wa ta'ala inte förlåter kufr förutom den personen som tvingas säga det, men hans hjärta är fylld av iman. Den här personen ursäktas. Så vi fick hela den här domen att om någon tvingas att säga något som är kufr, något som är otro, något som tar ut en egentligen från islam, men man vill inte egentligen inte säga det, men man är tvingad till det, då är man ursäktad och man kan säga det. Baserat på den här händelsen och baserat på den här versen. En av de egentligen fina händelserna med det här är att Abu Bakr radiyallahu anhu under den här tiden, eftersom många av dem som följde profeten sallallahu alaihi wasallam var slavar, så tog han på sig att köpa upp dem och att frige dem. Han ser någon slav bli straffad, han köper upp den personen och friger dem. Han säger, du är fri. Fi sabilillah, för Allahs skull. Och hans pappa Abu Quhafa, han heter Uthman. Som en side note, Abu Bakrs riktiga namn är Abdullah ibn Uthman. Det här är många som inte känner till det. Hans riktiga namn är Abdullah ibn Uthman. Han kallas Abu Bakr. Abu Bakr ibn Abi Quhafa. Men hans namn är Abdullah. Och hans pappas namn är Uthman. Hans pappa Abu Quhafa säger till honom, min son, jag ser att du friger svaga människor.
försvagade, folk som inte kommer kunna hjälpa dig och skydda dig. Och om du ändå ska följa profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, vid det laget Abu Quhafa var inte muslim. Så han sa, om du ändå ska följa profeten sallallahu alaihi wasallam och hålla på med det här, åtminstone köp dig starka slavar som kan skydda dig om du behöver skydd. Och då han sa, inni uridu ma urid. Min far, jag vill göra det jag vill göra. Jag vill göra det jag vill göra. Yani jag har bestämt mig för det här, låt mig vara. Jag kommer göra det här, jag kommer fortsätta med det här. Och då Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarade några fina verser om Abu Bakr radiyallahu anhu, som beskriver hans status hos Allah subhanahu wa ta'ala. I surat Al-Layl. Allah subhanahu wa ta'ala säger, وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولا سوف يرضى. För honom, det vill säga den personen som ger i välgörenhet, ska vi underlätta, förlåt, med den gudfruktiga ska föras bort från den, det vill säga helvetet. Han som ger av sina ägodelar för att rena sig själv. Och inte för att en tjänst som någon gjort honom ska återgäldas. Och det här var det Abu Bakr gjorde. Han brukade säga, göra det här fisa bilillah. La uridu minkum jazaan wa la shukura. Jag vill inte ha någon belöning eller tack. Jag vill inte ha någon belöning eller tack från er. Utan endast, som Allah subhanahu wa ta'ala säger, så som vi förstår på svenska, utan endast för sin herres skull, den högsta. Wa la sawfa yarda. Allah subhanahu wa ta'ala ska helt visst bli nöjd. De här verserna är generella. Men många lärda inom tafsir, så pass många att vissa till och med har sagt alla lärda inom tafsir är överens om att de här verserna handlar först och främst om Abu Bakr radiyallahu anhu. Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Så nu muslimerna går igenom de här svårigheterna och Abu Bakr hjälper till här och profeten sallallahu alaihi wasallam fortsätter att predika. Läget blir tufft för muslimerna. Läget blir extremt tufft för muslimerna. Och vissa av dem, bland annat Khabab ibn Arad, går till profeten sallallahu alaihi wasallam och ber honom att göra dua eller hjälpa oss eller hitta någon lösning för vår situation. Ser du inte vad vi genomlider? Ser du inte vad vi genomgår? Och då profeten sallallahu alaihi wasallam påminner dem om att den här vägen ni har valt är inte lätt. Genom hur? Han påminner dem om hur de andra tidigare samfunden hade det. Och han säger, inna ahadan kana qablakum, vissa av folken som var innan er brukade föras fram och sågen eller min kär läggs på hans nacke för att han ska förneka Allah subhanahu wa ta'ala och lämna religionen. Och han lämnar inte religionen, utan tvärtom, de dödar honom på det sättet, de avrättar honom på det sättet. Så när sahaba hörde det här, de fann en viss tröst och de fann en viss ro. Sen profeten sallallahu alaihi wasallam föreslog för dem, och det här är i samband med att surat al-Kahf uppenbarades. Surat al-Kahf, som vi vet att det är en sunna, det är rekommenderat att läsa surat al-Kahf på fredagar. Att man får nur mellan al-jum'ati wal jum'ati al-ukhra. Att man får ljus mellan den fredagen och till kommande fredagen. Profeten sallallahu alaihi wasallam fick surat al-Kahf uppenbarat för sig. Och i surat al-Kahf det nämns om en grupp ungdomar som tror och accepterat religionen och sen flyr sitt folk på grund av att de är förtryckta där. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Att Allah subhanahu wa ta'ala pratar om dem och säger att de är en grupp ungdomar som accepterade tron. Amanu bi rabbihim, de trodde på sin herre. Och Allah subhanahu wa ta'ala ökade dem i vägledning. De här ungdomarna lämnar sen och gömmer sig i en grotta. I den kända berättelsen om Al-Kahf, ni kan själva läsa på lite mer. Varför jag nämner det är för att här föds idén till att sahaba radiyallahu anhum kan också fly. Wa ardullahi wasi'a. Att Allah subhanahu wa ta'alas mark är vid. Så profeten sallallahu alaihi wasallam han säger till dem att i ard al-Habasha, Abyssinien, finns malakun adil la yudlam indahu ahada. Det finns en rättvis makthavare, en rättvis kung. Ingen där hos honom förtrycks. Så åk dit och var där tills att Allah subhanahu wa ta'ala underlättar vår angelägenhet. Hatta yaj'al Allahu lakum farajan mimma antum fi.
Vi har hört om denna första hijra till Abyssinien och det kommer komma en senare hijra också. Men ibland, jag tror inte vi uppskattar svårigheten till att göra hijra. Det här på den tiden är en av de svåraste sakerna man kan göra. Vägen är inte garanterad, den är osäker, det är en lång resa, det är inte att hoppa på ett flyg. Man vet aldrig när man kommer komma tillbaka. Landet eller platsen man åker till, det finns en viss språkbarriär. De förstår inte det, du förstår inte dem. På den tiden folk reste inte. På den tiden folk reste inte. På den tiden folk reste inte och flyttade från sina platser. Tvärtom, de säger att det vanliga var att en person växer upp och dör på samma plats eller max 10-15 kilometer borta därifrån, inte alls långt. På den tiden det fanns inga länder, det fanns inga myndigheter, det fanns inget ställe att söka asyl på, utan där du kommer, du får göra det bästa av situationen. Det är därför folk flyttade inte. Utan din styrka oftast var att du var där du är född. Din klan är där, din familj är där. Om något händer dig, de kan skydda dig. Det var ditt pass, det var ditt medborgarskap i princip. Om någon vill dig ont, ni är inte bara två, tre personer i landet som ni två känner varandra. Nej, ni har hela klanen bredvid er. Ni är uppväxta där, alla känner er. Det var en enorm trygghet och de gav upp den fisa bilillah. Bara så där. Och det är därför Allah subhanahu wa ta'ala i många olika verser har prisat de som gjorde hijra. De som gjorde hijra till Habasha i Abyssinien och de som senare gjorde hijra till Medina. De som senare gjorde hijra till Medina. Varför? För att det var något stort på den tiden. Och hatta nu, vi kommer att se att det var inte alla av de som blev förtryckta som valde att flytta. Det var frivilligt, det var inte obligatorisk sak. Så alla valde inte att flytta. Vissa till och med tänkte att jag uthärdar här istället för att behöva flytta sen. Det var totalt 11 män och 4 kvinnor. Bland dem Uthman ibn Affan radiyallahu anhu och hans fru Ruqayya bint. Ruqayya dotter till. Uthman ibn Affans fru, Ruqayya, dotter till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det här vi måste kunna som vatten. Ruqayya är gift med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruqayyas profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam dotter är gift med Uthman. Och han gift sig med en till dotter när Ruqayya senare dör i Sira. Al-muhim. Så de åker. Och de är borta inte så länge. De åkte år 5 hijra ungefär. Kolla, minns ni att jag sa, för att ha en liten tidsplan här, eller hänga med tidsschemat. Profeten sallallahu alaihi wasallam får uppenbarelsen och 3 år det var en privat da'wa. Nu vi ligger år 5 de gör hijra. Så 2 år här, en period av 2 år, de fick utstå ganska mycket prövningar. Och det kommer ju fortsätta, men nu det har varit 2 år av den öppna da'wan, de bestämmer sig för att göra hijra till Abyssinien. De åker ungefär år 5 hijra, månaden Rajab, och kommer tillbaka samma år Ramadan. Så de är inte borta längre. Rajab, Sha'ban, Ramadan. Rajab, Sha'ban, Ramadan. Varför kom de tillbaka? Det nådde dem ett rykte att Quraysh har blivit muslimer. Att Quraysh har blivit muslimer. Vad är grunden till det här ryktet? Grunden till ryktet är att profeten sallallahu alaihi wasallam gick ut bland Quraysh i Kaaba och läste surat al-Najm. والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ده شنده سوره النجم han reciterade den bland Quraysh och bland sina följeslagare, yani alla var där, det var en stor samling. I slutet det nämns en vers, fasjudu lillahi wa'budu. Det här är den sista versen i sura an-najm som uppmanar människor att göra sujud till Allah subhanahu wa ta'ala och dyrka honom. Och det här är en av de platserna vi har i Koran. Om man hör den, man ska göra det som kallas sujud tilawa. Man går ner i sujud. Så nu, Quraysh lyssnar hela suran. När profeten sallallahu alaihi wasallam kommer till den punkten han avslutar suran, han går ner i sujud. Sahaba radiyallahu anhum, alla går ner i sujud. Quraysh, muslim som icke-muslim, går ner i sujud. De enda kvar är 2 personer, varav de inte gick ner i sujud utav högmod, utan tvärtom tog upp jord och la det på sin panna och de sa det här är en sujud för mig. Det här är det som hände. När det här hände, någonstans ryktet började gå att Quraysh har blivit muslimer på grund av deras sujud.
på grund av deras sujud. Så när sahaba som är i Abyssinien hör det här, de tänker khalas, vi behöver inte vara utanför Mekka längre. Deras vistelse i Mekka är jobbig, det är en börda för dem. Så fort de kan komma hem, de kommer komma hem. Vilket bevisas av så fort de hörde det här ryktet, de återvände. Men det visade sig att ryktet var falskt. Ryktet var falskt. De hade inte blivit muslimer. En grej som är kopplad till den här händelsen att Quraysh gjorde sujud är det som kallas påhittat qissat al-gharaniq. Berättelsen om al-gharaniq. Och vissa orientalister är de som studerar islam som är icke-muslimer. I olika universitet runt omkring världen. Skriver, författar. Och många av deras böcker innehåller vissa tvivel om islam. Och det här är ett sånt tvivel. De till och med kallar dem de satanistiska verserna. The satanical verses. Vad säger de? De säger att orsaken till att Quraysh gjorde sujud är för att shaitan... Lyssna på det här. Jag vill att ni förstår det här noga. Om ni någonsin kommer förbi det här eller ser eller läser det, ni ska inte bli chockade. Det här skriver de. Och de lärde har redan diskuterat och saken är klar egentligen. Men... De säger att när profeten sallallahu alaihi wasallam sitt läste surat al-Najm i versen afara'aytum al-lata wal-uzza wa manat al-thalithata al-ukhra, har ni sett al-lat och al-uzza och manat den tredje, det vill säga det här är tre gudar som Quraysh dyrkar. De säger orientalisterna att shaitan uppenbarade verser till profeten sallallahu alaihi wasallam. Det vill säga shaitan smet in där med två tre verser från sig själv. Och att han har sagt, eller två verser. Tilka al-gharaniq al-ula wa shafa'atuhunna turtaja. Wa inna shafa'atuhunna la turtaja. Att dessa tre gudar är de höga gudarna. Och deras shafa'a, deras medling kommer förmodligen, eller vi hoppas att deras förmedling accepteras. Det hoppas att deras förmedling hos Allah subhanahu wa ta'ala accepteras. Det här är de verserna som har smugits in av shaitan. Det här är orientalisternas berättelse. Fortfarande. Det här är något allvarligt. Profeten sallallahu alaihi wasallam hela sitt liv kallade till att förkasta andra gudar. Att endast dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Att inte dyrka någon annan än Allah. Att medling är enligt de villkoren som nämns i Quran och Sunna. Och att de här gudarna och statyerna har ingen medling. La shafa'ata lahum. De medlar inte hos Allah subhanahu wa ta'ala. Illa an ya'dhan Allahu liman yasha'u wa yarda. Som det nämns i vers. Att Allah subhanahu wa ta'alas medling är med två villkor. Att Allah ska tillåta och vara nöjd med den personen. Tillåta medlingen och vara nöjd med den personen. Det är en lång diskussion om medling. Men de säger, aha. Shaitan ser ni han uppenbarar till profeten sallallahu alaihi wasallam. Och de stöder det här på vissa återberättelser som har hittats i vissa böcker inom tafsir. Någon kanske tänker, men varför finns de där? Vissa tafsirböcker skriver ner allting som har återberättats. Och de är inte författade för sådana som inte kan verkligen verifiera vad som stämmer och inte stämmer. Utan de är till för de lärda. Yani, det är böcker, för ibland, folk förstår inte. Vi har böcker författade för nybörjare i islam. Om du har precis kommit in i islam eller du håller på att precis börja lära dig. Eller barnböcker inom islam, det är en nivå. Sen en högre nivå, medelklassen om man kan säga så. Eller medelnivå. Och sen finns det högre och så vidare, det är stadier. Vissa böcker är inte författade för ungdomar eller nybörjare eller nypraktiserande eller barn. Utan de är författade för lärda. Den här boken ska en lärd gå igenom och han vet hur han ska handskas med den informationen. Så det är därför vissa av de här böckerna nämner de här sakerna. Men de här orientalisterna bryr sig inte om det där. De säger, aha, det finns där, det måste stämma. Nej, det stämmer inte. Och det är det de lärda säger. Den här berättelsen stämmer inte. Ett, för att det går emot profeten sallallahu alaihi wasallams hela kall. Även verserna efter kritiserar de här gudarna. Så hur ska då medlingen funka? Och att de ska vara höga. Inhiya, Allah subhanahu wa ta'ala säger, inhiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzal Allahu biha min sultan. Han säger när han pratar om dessa gudar. De här gudarna är gudar som ni, vars namn ni har hittat på. Ni och era förfäder. Och Allah subhanahu wa ta'ala har inte skickat ner något bevis för att de här gudarna ens existerar eller har den här makten ni påstår de har. Så hela det krockar, hela narrativet. Och Allah subhanahu wa ta'ala har uppenbarat att profeten sallallahu alaihi wasallam ändrar inte ett ord i Quran. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Det är inte för mig att ändra Quran bara från mig själv.
Varför säger han så? För det nämns i versen innan att ätina bighayri hadhal al-Qur'ani aw biddil, att kom till oss med en annan Qur'an än denna eller ändra den. Och då profeten sallallahu alaihi wasallams respons, som Allah subhanahu wa ta'ala beordrade honom att säga i Qur'an, är: jag har inte rätt att byta eller ändra någonting från det här. Det är en grej. Nummer två, alla berättar kedjor, alla berättelser om den här saken har inte nämnts i de kända böckerna vi har i sunna. Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, de här kända böckerna vi har, gå till berätta den händelsen. Utan du måste gå till de här böckerna som verkligen nämner allt för att hitta den här händelsen. Och ingen berättar kedja, när man diskuterar kunskapen om hadith och de diskuterar berättar kedjor och hur saker och ting har bevarats, de lärda inom hadith säger att den här är inte autentisk på de kriterierna heller. Utan tvärtom, många lärda säger att den är påhittad. Den är helt och hållet påhittad. Vissa av de lärda, han säger wada'ahu zanadiqa, det är folk som vill förstöra islam inifrån som har hittat på den här berättelsen. Vissa lärda spekulerar till och med och säger, för att de säger okej, men hur kan den ha kommit till då? Vissa lärda har sagt en intressant grej som jag tycker att den är jätterelevant. De säger, det kan vara så att Quraysh själva hittade på den. När de kände en viss kritik från resterande av de arabiska klanerna, de tänkte, ej, hur ska vi besvara att vi gick ner i sujud? För det blev en känd grej, kom ihåg. Det nådde hela vägen till Abyssinien. De måste ha touchat vissa ställen på vägen dit också. Hur ska vi förklara det här? De säger, han sa så där och det var därför vi gick ner i sujud. Det här är också en teori som vissa av de lärda har nämnt som är, stämmer. Inshallah, den stämmer egentligen. Så det här var lite kort om den här berättelsen bara. Och för att summera, den här berättelsen är påhittad, den stämmer inte. En av de lärda har till och med skrivit en hel bok där han verkligen studerar de versionerna av den här berättelsen som har återberättats i böcker, och kommer fram till att varje enskild berättarkedja är svag. Varje enskild berättarkedja är svag. Det här är lite djupare än vad vi vanligtvis brukar gå igenom, men det är viktigt att känna till sådana här berättelser. För att ibland kan någon säga, hur kan en sån här grej stämma om islam? Och då är det bra att man känner till det, läst på det, har stött på det någon gång, så att man vet, jag känner till ett generellt svar att den här händelsen är påhittad, och ett specifikt svar att de lärda har faktiskt besvarat de här sakerna. Så nu, de kommer tillbaka till Mekka. Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Mus'ab ibn Umair och hela det gänget som hade dragit iväg till Abyssinien. Quraysh fortsätter att protestera mot profeten sallallahu alaihi wasallam. Och bland de sakerna som nämns, som jag nämnde lite förra gången, är att de skickar hela tiden olika delegationer till Abu Talib, som är hans primära skydd. Allah subhanahu wa ta'ala skyddade profeten sallallahu alaihi wasallam via Abu Talib. Och de gick till honom en gång och två gånger och tredje gången. Och om ni minns, jag sa tredje gången var den gången de hade sagt till honom vad? Att det räcker nu. Han har gått för långt hela tiden. Han kritiserar våra gudar och så vidare. Och Abu Talib kallar på profeten sallallahu alaihi wasallam. Och om ni minns, vi sa också att den där kända berättelsen där han säger att om de hade placerat solen i ena handen och månen i den andra, så hade jag inte kunnat lämna det här. Den där återberättelsen, vad jag har kunnat hitta, är inte, den är inte autentisk. Men det jag glömde nämna förra gången, och det som faktiskt är autentiskt, är att profeten sallallahu alaihi wasallam sa vid det tillfället att han sa till Abu Talib, ser du den där solen? Ja. Jag kan inte lämna det jag är på mer än jag kan tända en låga från solskenet, från solens ljus. Med andra ord, kan jag tända en låga bara från solens ljus? Jag lägger den så, jag säger jag tänder den. Abu Talib tänker nej. Jag kan inte lämna det jag är på lika mycket som jag inte kan tända den där lågan jag pratade om precis. Vilket är ett starkt uttalande från profeten sallallahu alaihi wasallam. Och det är då Abu Talib pushar honom och säger, han säger imdi, gör det du vill. Och vi, Bani Hashim och Bani Abdi Manaf, kommer att försvara dig så länge vi kan. Även under den här tiden, Orfam, händer en ganska stor händelse som påverkar muslimerna väldigt positivt. Och det är att Hamza ibn Abd al-Muttalib, profeten sallallahu alaihi wasallams farbror, blir muslim. Och händelsen är ganska känd. Och det är, och ni som vill veta, han är faktiskt bara 2 år äldre än profeten sallallahu alaihi wasallam. Han är inte så mycket äldre än profeten sallallahu alaihi wasallam. Och därför han och profeten sallallahu alaihi wasallam är det man kallar de bröder. De ammades av samma kvinna. De ammades av samma kvinna. Och det är hans farbror
sett till biologiskt sett. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, en dag han blir faktiskt väldigt, alltså särskilt illa behandlad av Abu Jahl. Det var lite utöver det normala. Han verkligen töjde på gränsen, om man säger så. Han gick lite över gränsen. Och då, Hamza är inte där. Hamza är inte där. Så när han kommer hem, man säger till honom: "Ja Abu Umara, om du bara hade sett det din brorson hade gick igenom precis från Abu Jahl." Han hittade honom här och han kritiserade honom och han retade honom, han förtalade honom, och profeten sallallahu alaihi wasallam var tyst och kommenterade inte ens. Nu Hamza, subhanallah, ibland också när kvinnor säger sådana saker till andra män, de kan gå igång. Så Hamza gick på riktigt väldigt mycket igång, han blev jättearg. Mer arg kanske än om han hade varit där och sett händelsen. Nu när han hör om det efterhand och att han inte var där och kunde skydda sin brorson, man blir ännu mer arg. Så han tog sin qaws, sin pilbåge, och letade upp Abu Jahl. Och så fort han såg honom, vad gjorde han? Han slog honom, typ han örfilade honom med pilbågen, med den hårda delen. Alltså ganska hård, att det lämnade ett märke på Abu Jahl. Sen han talade väldigt hårt med honom. Och det slutade med att han sa: "Ana ala dini Muhammad, aqulu ma yaqul." Jag är på Muhammeds religion. Jag säger exakt det han säger. Försök göra något med mig då. Och folk som... Hamza var så arg att han inte ens tog hjälp av någon. Han gick rakt in i sittningen där Abu Jahl finns. Där hans kusiner, släktingar, alla är där. Han brydde sig inte. Han slog till honom. Så de vill försvara honom. Så Abu Jahl, han sa: "Da'u Abu Aba Umara." Låt han vara. Låt han vara. "Da'u Abu Umara." Varför? Han sa: "Wallah, jag överdrev idag när jag gjorde allt det där jag gjorde mot Muhammed sallallahu alaihi wasallam." Inte att säga han hade ånger eller någonting, men han kände att klanmässigt jag gick över gränsen. Jag vet att han har skydd och jag gör ändå det här. Typ sådär. Så nu Hamza radiyallahu anhu, hur blev han muslim? I stundens hetta. Han planerade inte på att bli muslim. Det var inte så att han tänkte jag ska gå och bli muslim. Det var ilskan som drev honom in i islam. Så nu han blev så här: vad har jag gjort? När han blev lugn, han tänkte: okej, vad har jag gjort? Och nu han sitter i en så att säga dålig sits. För det blir väldigt pinsamt för honom att plötsligt säga: jag är inte längre på Muhammeds religion sallallahu alaihi wasallam. Och han kom inte in i religionen utav övertygelse heller, utan det var ilskan som drev in honom. Så han gjorde dua den natten. Och sa: "Allah, oh Allah, om det här är rätt väg, så öppna upp mitt bröst." Något i den stilen. Om det här är rätt väg, så öppna upp mitt bröst för det här. Sen han gick till profeten sallallahu alaihi wasallam morgonen efter, direkt. Och han sa: "Berätta för mig om din religion. Yani, nu jag vill lyssna." Det här visar oss en viktig sak som vi kommer komma till lite senare också. Många av dem, de känner inte till exakt, de känner till små saker eller vad som sägs om profeten sallallahu alaihi wasallam, men de har aldrig riktigt hunnit lyssna på Quran eller höra Quran eller vara lugna. Tvärtom, i Quran det nämns att de sa till varandra: "La tasma'u li hadha al-Quran walghaw fihi." Lyssna inte på denna Quran, utan tvärtom, gör mycket ljud när den reciteras. Stör honom, gör ljud. Låt ingen lyssna på den. Varför? För de visste när någon lyssnade på den, den fångade hjärtat. Den fångade en människas hjärta. Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu, han hörde profeten sallallahu alaihi wasallam läsa: "Am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun." Har de skapats av intet eller är de själva skaparna? Vet ni vad han sa? Han sa: "Jag lyssnade på den här delen. Fakada qalbi an yatir." Mitt hjärta var höll på att flyga ut från mitt bröstkorg. På grund av den starka kraften i Quran. Så de lät inte varandra lyssna på den. Så nu han vill höra, Hamza vill höra: vad är det du säger? Vad är det du berättar om? Så profeten sallallahu alaihi wasallam berättade till honom. Så profeten sallallahu alaihi wasallam berättade till honom om det, det som uppenbarades för honom och religionen och så vidare. Och där förstod han att det här är sanningen och han blev kvar på religionen.
blev kvar på religionen. Hur mycket är det kvar? Ha? När gör du medel? Inshallah. 15 minuter? Inshallah. En annan händelse som är också relevant under den här perioden är en annan stor personlighet i islam som blir muslim. Ingen annan än Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu var en av egentligen de mest hårdaste människorna mot muslimerna. Han var till och med bland dem som kunde vara jobbig eller förfölja andra muslimer innan han blev muslim. Men profeten sallallahu alaihi wasallam brukade göra en dua. Han brukade säga: O Allah, a'izza hadha al-islam bi ahabbi ar-rajulayn ilayk. O Allah, stärk denna religion med två av de här personerna som du älskar mest. Umar ibn al-Khattab eller Abu Jahl. Umar ibn al-Khattab eller Abu Jahl. Och Allah subhanahu wa ta'ala besvarade den duan genom att vägleda Umar till islam. Och det som hände när hans hjärta först mjuknade, han egentligen var redan vid den första utvandringen. När han såg Abdillah, fru till Amir ibn Rabi'a. Han såg henne hålla på att packa massa saker för att lämna Mekka och åka iväg till Habasha, Abyssinien. Och hennes man hade gått för att fixa lite grejer och köpa upp lite saker inför resan. Så hon var ensam. Så han säger till henne: är inte laqi Umar Abdillah? Ska du resa bort någonstans? Och hon sa: ja, jag ska resa bort. Sen, du vet, i och med att han hade varit så jobbig mot henne länge, hon typ var arg redan. Så hon reagerade på att han frågar som att det är någon vanlig grej. Hur kan du, yani, ska vi resa? Hon bara: ja, vi ska resa. Vi ska resa till Allah subhanahu wa ta'ala, någonstans där Allah subhanahu wa ta'ala underlättat för oss. Ni har skadat oss, ni har förtryckt oss, ni har gjort så här mot oss. Så vi går, vi sticker, vi pallar inte längre. Tills att Allah subhanahu wa ta'ala öppnar upp någonting för oss. Och då, Umar radiyallahu anhu till slut verkade börja fatta vad det är som egentligen har hänt. Så han säger till henne: sabbahakum Allah, må Allah subhanahu wa ta'ala underlättat för er typ. Eller vara med er. Så när hennes man kommer tillbaka, hon säger till honom: om du hade sett Umar radiyallahu anhu alldeles nyss, du hade tänkt du hade förundrats över hur mjuk och ledsen han verkade vara. Han verkade på riktigt vara ångerfull. Så Amir radiyallahu anhu, som inte såg själva, du vet, en person som ser är inte som en person som hör. Laysa al-khabaru kal-mu'ayna. Att se någonting är inte som att höra om någonting. Så han tänkte: du har bara läst något, alltså du har läst av situationen helt fel. Så han säger till henne: at'imta fi islamihi? At'imta fi islamihi? Tror han kommer bli muslim? Wallahi la yuslim hatta yuslima himar al-khattab. Han kommer inte bli muslim förrän Khattab, familjens åsna, blir muslim. Yani omöjligt att han kommer bli muslim. Allahu akbar. Inte nog med att han blev muslim, han blev den andra khalifan över muslimerna. Han blev den personen som under hans styre Sham erövrades, Bayt al-Maqdis erövrades, Irak, alla de här ställena. Han blev till och med den idag som idag är typ, vad är det idag, det första Muharram. Det var Umar radiyallahu anhu som började strukturera muslimernas kalender. För landet innan var inte så stort. Muslimska riket var inte så stort. Så efter ett tag det blev så stort att nu behöver vi verkligen veta. Vi behöver ha koll på datum, vi behöver ha koll på tiderna, vi behöver ha koll på året. Varför? För ibland någon skickar ut någonting. Någon skickar ut ett brev eller något paket eller någonting. Och han skriver kanske månaden. Men i och med att nu muslimska riket är så stort. Och det tar så lång tid att resa från en plats till en annan. Man vet inte om det är årets Muharram man har skickat ut eller förra årets Muharram. Så man behöver någon slags tideräkning. Så han samlade de sahaba som var tillgängliga på den tiden. Och han sa: vad ska vi göra? De sa: okej, låt oss ha en tideräkning. När ska vi börja tideräkningen från? Vissa sa från att profeten sallallahu alaihi wasallam föddes. Andra sa från att profeten sallallahu alaihi wasallam dog. Umar sa: från det att profeten sallallahu alaihi wasallam emigrerade från Mekka till Medina. Och det är den hijri kalendern vi har tills idag. Det här skedde under Umar radiyallahu anhu. Och Amir radiyallahu anhu sa: han kom aldrig bli muslim. Men Amir utgick ifrån
den strävhet, den hårdhet han hade sett från Umar gentemot islam och muslimerna. Och det här är en viktig lektion för oss. Man ska aldrig räkna bort någon. Det finns alltid en chans att en person ska bli muslim tills att den personen lämnar det här jordelivet. Man ska inte tänka, den här, aldrig han kommer bli muslim. Nyligen, 2018, en av de mest hatiska människorna mot islam i Holland, en politiker. Han skrev böcker mot muslimer, blev muslim. Han blev muslim under processen när han höll på att skriva en bok om islam. Under tiden han höll på att skriva boken, han blev muslim. Idag, han föreläser. Inte om islam kanske, men om sin resa, om sina erfarenheter inom politiken, om det hatet som finns mot muslimer, allt det där. Han föreläser idag. Innan 2018, många av oss hade kanske sagt, den här killen kommer aldrig bli muslim, subhanallah. Hur ska han bli muslim den här? Men Allah vägleder den han vill. Allah vägleder den han vill. När det kommer till Umar radiyallahu anhu, det finns ganska många berättelser om hur han blev muslim. Den kända är att han kommer hem till sin syster Fatima, som är gift med hans kusin Sa'id ibn Zayd ibn Amr ibn Nufail. Och Umar heter Umar ibn Khattab ibn Amr ibn Nufail. Så de är kusiner, första kusiner. Och han har hört talas om att de har blivit muslimer. Så han går till dem. Och sen, den, så som det återberättas, han slog hennes man, sin kusin, han slog sin syster. Sen han fick en stund av unger igen. Och han säger, hämta det ni läser, jag vill läsa det. Så de ber honom att ta ett bad. Så han tog ett bad, han gjorde ghusl. Sen han kom tillbaka, sen han läste surat Taha. Den här berättelsen är också väldigt känd. Vi kan faktiskt bekräfta att någonting i det där hemmet hände och han hörde sin syster läsa Koran. Men om det var exakt så det gick till enligt berättarkedjorna vi har, det finns inget som bekräftar. En annan berättelse är att han var bakom profeten sallallahu alaihi wasallam och ville skada honom. Sen under tiden han hör Koran, och det här är en av de få gångerna han har hunnit höra Koran, som jag sa innan, de lyssnade inte mycket på det. Så han hör profeten sallallahu alaihi wasallam recitera. Så han säger, det här är en poets tal, för han tyckte det var så vackert. Allah subhanahu, sen i suran som kommer följer, Allah subhanahu ta'ala säger wa ma huwa bi qawli sha'ir. Och profeten sallallahu alaihi wasallam läser det exakt efter att Umar tänker, det här är en sha'irs tal, det här är en poets tal. Allah säger wa ma huwa bi qawli sha'ir. Profeten läser det. Det är inte en poets tal. Umar, han tänker subhanahu, det besvarade mig direkt. Så han tänker, vad? Det är en kahins tal då. Det är en spåmans tal. Versen efter wa ma huwa bi qawli kahin. Det är inte ens på manstall. Och efter det, han, så berättelsen säger, waqa al-islamu fi qalbi kulla mawqi'. Att islam satte sig i min kropp, i mitt hjärta, i varje plats av mitt hjärta, varje del, det fyllde ut mitt hjärta. Det här är också en annan händelse i samband med Umar radiyallahu anhu blev muslim. Al-muhim, vilken händelse som är autentisk eller inte är väldigt svårt att besvara, men det vi vet är att efter Umar radiyallahu anhu går till profeten sallallahu alaihi wasallam i Al-Arqam ibn Al-Arqams hus. Det center profeten sallallahu alaihi wasallam hade skapat för att kunna lära sina sahaba. Han knackar på dörren och han har med sig sitt svärd. Så när han knackar, någon kollar ju, man kollar vem det är. Så de går jätterädda till profeten sallallahu alaihi wasallam och säger till honom, det är Umar och han har sitt svärd ute. Och Umar, redan då han hade ett rykte om sig. Han var väldigt lång, väldigt ståtlig, väldigt stor. Det nämns att när han red på en häst, hans fötter rörde marken. Det där var Umar. Folk var livrädda för Umar. Det var, han var en av de få som var öppna med sina islam i Mekka även under den perioden. Det nämns till och med att när han gjorde hijra, han gjorde ett varv i Kaaba och sen sa jag ska göra hijra för Allahs skull och gick ut och ingen rörde honom. Det där var Umar. Så han går, de är livrädda nu. Men vem är där inne med profeten sallallahu alaihi wasallam? Hamza ibn Abdul Muttalib. Och han är likadan. Lika modig. Asadullah, Allahs lejon. Så han säger till personen som är livrädd, han säger, släpp in honom. Om han vill khair, vi försöker ge han den khair vi har. Och om han vill göra någon skada, så avrättar vi honom och hans egna svärd. Så han kommer in. Och
han pratar med profeten sallallahu alaihi wasallam och säger till honom, berätta för mig om den här religionen. Så profeten sallallahu alaihi wasallam pratar med honom och han blir muslim där och då, och hela huset blir fylld med glädje. Man hör hur hela huset är, säger Allahu Akbar, och är jätteglad att Umar radiallahu anhu har blivit muslim. Och inte bara det, han går iväg och han säger till en person, vem är det som sprider mest nyheter i Mekka? Vem är den personen? Yani, vem är Mekkas Aftonbladet? Om man säger en grej till honom, han sprider det direkt. De sa Ma'mar al-Jumahi, den där personen Ma'mar al-Jumahi. Så Umar radiallahu anhu går till honom direkt, han säger, vet du vad? Ah, jag har blivit muslim. Det nämns i berättelsen, Ma'mar, han svarar inte ens på honom. Han säger, Umar säger till honom, jag har blivit muslim. Han ställer sig upp, tar på sina kläder, springer ut till Kaaba. Och han säger, Umar radiallahu anhu har blivit en sabi, en person som har lämnat sin religion, och det här är en full term. Så Umar går efter honom, han tänker, den här killen kommer säga något fel. Så han går, han lyssnar på vad han säger, kadhaba aduwallah, Allahs fiende har ljugit. Men jag har blivit muslim. Mitt i Kaaba. Han är öppen med sin islam. Må Allah subhanahu wa ta'ala ha rahma och vara nöjd över honom. Voilà, vi kan berätta jättemycket om Umar, men subhanallah, tiden är slut. Vi avrundar här, inshallah. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.